Får du repetera? Var det ingen fler vinnare som hade en full bricka? Du får alltså ett halvt kilo kaffe. Trött. Är Emily trött? Det tror jag. Hur rör du dig? Det är busfri idag. Är det busfri idag? Ta dig fram. Vi ska alltså öva på ytterligare ett spel om en par minuter. Det var jag gör, pappa. Vem var det då? Ser du det? Vad misstag, säger hon. Pappa, ja. Det var jag gör. Ja. Kom. Jag har vunnit pengar hela tiden. Kom här. Peter.
Det är ett busfrö. Kom nu! När vi kollade på Las Vegas, vad var den hette? Var det den? Cam. Ja, var det? Mm.